I de flesta fall är det huvudsakliga målet med ett företag att tjäna pengar. Ett företag behöver i längden vara lönsamt. Vad menas med lönsamhet? Lönsamhet innebär att du får tillräckliga inkomster för att täcka alla kostnader som företagsverksamheten för med sig. Förutom att företagets alla utgifter ska kunna betalas, behöver du också tänka på att du själv ska kunna lyfta en lön som du kan leva på. Lönsamheten är en förutsättning för att ditt företag ska kunna fortleva. Enbart en god företagsidé räcker inte till för att i verkligheten skapa en lönsam verksamhet. Ditt företags välgång är också beroende av många övriga faktorer, såsom till exempel din förmåga att marknadsföra och sälja, samt att du använder din tid och dina resurser på ett effektivt sätt. Därför behöver du på förhand göra upp en plan där du tar upp alla möjligheter och risker. Utan en grundlig analys är det svårt att skapa en realistisk bild av dina möjligheter till lönsamhet på lång sikt. När man pratar om företagets resultat används olika facktermer. Kunskap om terminologin är nödvändig för att du själv ska förstå ekonomiska dokument som gäller ditt företag och kunna diskutera dem med andra. Till de mest centrala begreppen hör ord som omsättning, vinst och kostnader. Vad betyder de? Försäljningen är det som drar in pengar till företaget. Den totala summan av försäljningen kallas för företagets omsättning. Om du till exempel under en månad säljer totalt 100 produkter som före moms kostar 10 euro styck, är den månadens omsättning 1000 euro. Det här betyder förstås inte att företagets vinst är 1000 euro, eftersom en stor del av de här pengarna går till att täcka den månadens kostnader i företaget. Företagets vinst är den summa som blir över då alla kostnader är betalda. För att kunna räkna ut vinsten behöver du alltså veta vilka kostnaderna är. Att exakt förutspå kommande kostnader är omöjligt, men du ska göra en skriftlig analys där du uppskattar både intäkterna och kostnaderna så heltäckande och realistiskt som möjligt. En sådan analys kallas för en lönsamhetskalkyl. En lönsamhetskalkyl är alltså ett planeringsinstrument som ska upprättas innan du gör beslut om att starta företag. Hur ska en sån se ut? En lönsamhetskalkyl är ett strukturerat sätt att bedöma om din affärsidé också i praktiken är genomförbar, då alla omständigheter tas i beaktande. Den som brinner för sin idé kan i sin iver glömma bort eller helt enkelt vara ovetande om alla faktiska utgifter som påverkar företagets chanser till framgång. Till exempel kan företagare som överstiger en viss inkomstgräns vid sidan av olika skatter också behöva betala sin egen pensionsförsäkring. Om du tidigare jobbat som anställd har den här försäkringen automatiskt betalats av arbetsgivaren. Men som företagare är du själv ansvarig att sköta om dina pensionsärenden. Som företagare kommer du också att ha utgifter för till exempel marknadsföring och bokföring. Och när allt räknas samman blir det en stor summa som intäkterna ska täcka. I lönsamhetskalkylen räknar du ut hur många enheter du sannolikt kan sälja av din tjänst eller produkt och till vilket pris per enhet. Det här är ditt försäljningsmål och den totala summan måste täcka alla utgifter samt eventuella löner för att företaget ska anses gå med vinst. På företagets vinst behöver du vid en viss gräns betala inkomstskatt, vilket minskar den summa du faktiskt tjänar på företaget. När du driver ditt eget företag är det du själv som också fungerar som ekonomiansvarig. Det betyder att du ska klara av att hantera de resurser som företaget har.
Vad innebär ett sådant ansvar? Som företagare är du själv ansvarig för att hushålla med de pengar som flyter in i företaget från försäljningen. Speciellt skatter betalas ofta långt i efterhand, vilket betyder att en stor del av pengarna på ditt konto i själva verket inte är dina egna, utan behöver sparas för kommande kostnader. Det krävs stor självdisciplin för att inte använda pengar som är ämnade för att täcka kostnader i framtiden. Din lönsamhetskalkyl behöver göras skriftligen. På nätet kan du söka efter en mall på ditt eget språk för att försäkra dig om att du förstår all terminologi. Det kan också vara en god idé att senare göra en likadan på svenska, finska eller engelska så att du kan visa den för lokala rådgivare. Genom att diskutera med dem får du en professionell bedömning av din egen företagsidé och en analys av ditt företags chanser att klara sig på den lokala marknaden. Kom ihåg att alla pengar som kommer in i företaget inte är din vinst, utan ska sparas för kommande utgifter. En lönsamhetskalkyl analyserar om företagets försäljning både kan täcka alla kostnader och dessutom också ge vinst. Visa den skriftliga lönsamhetskalkylen för professionella rådgivare som känner till den lokala marknaden.